Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september. LJ Trim, motorrenoveringar. OKQ8, Voxnäsmacken, tanka go easy för en riktigt skön sommar. Sven-Göran Eriksson, fotbolls-VM här, hur mycket du följer väl allt? Ja, i princip alla matcher jag har sett. Jag kanske har missat en och en halv, men jo, det är klart att jag ser VM. Mm. Vad säger du om kvaliteten då? Vad tycker du om nivån? Ja, det är ganska bra. Det är många bra matcher. Någon är väl sisådär, men så är det ju alltid ett stort VM. Sen är det ju ett överraskningarnas VM. Du hade ju inte trott att Tyskland skulle bli sist i Sveriges grupp och Sverige skulle vinna den. Det är ju, det fanns bara inte med det. Men så är det. Spanien är borta. Portugal är borta. Så det är ju stora överraskningar. Och ja, i grund och botten tror jag att det är bra för fotbollen. Mm. Du har ju tränat många, många superstjärnor här. Och få ihop lagarna, det känns som att det är det som är svårigheten, att få stjärnorna att dra åt samma håll. Ja, det kan det ju vara givetvis om du har för många. Och Brasilien är väl ett typiskt exempel på det genom tiderna, så länge VM har pågått. Så Brasilien borde kanske vinna varenda VM med tanke på det material de har. Och det är samma sak i år, va? De har ju de bästa spelarna, och kan de hålla jämnt och det blir någorlunda fart på Neymar, då tror jag de vinner VM. Mm. Men sådana lag som Tyskland till exempel, som kommer in, man tänker där för och tänker i princip hela sedan början av 70-talet att de är favoriter varje gång. Va? Men ingenting fungerar i ett sådant lag. Vad gör man som tränare? Ja, någonting måste ju ha hänt där. Därför att de såg ju helt enkelt dåliga ut. Va? Och Tyskland i en VM-turnering, de är ju aldrig dåliga praktiskt taget. De går ju alltid till kvart semifinal. Så att jag vet inte vad som hände, men det jag reagerar på, det var ju att de inte tog ut den här Sané i Manchester City. Ja, då fattar inte jag i alla fall, men herregud, en sån spelare, och även om han sitter på bänken, kastar in den om det tar emot sista kvarten. Han kan ju dribbla av Gud och alla människor och avgöra en match. Men vad som har hänt här, det vet jag inte, men någonting var det, för det, Tyskland var sig inte likt alls. Men är det svårt med sådana här superstjärnor? Tror du det är svårare idag än vad det har varit tidigare? Nej, jag tror inte det i grund och botten, därför att när de drar på sig Tysklands tröja eller Sveriges eller Englands eller vad det är, så vill alla prestera, va? Alla vill kämpa och alla vill att landet går vidare, va? Till, om det är från gruppspelet och så vidare. Så det tror jag inte. Och jag har då tränat Mexiko, England och Elfenbenskusten. Och nej, det är inte svårt. Även om de heter Drogba och allt vad de heter. De jobbar hårt. Och sen tror jag Sverige för tillfället har skapat en enorm god stämning i truppen och runt om truppen. Och kanske öppna sig lite mer för media och sådana saker, vilket ju då i medgång är fantastiskt. Så att det är kanske en detalj som har gjort att Sverige är så bra som de är nu i VM. Mm. Jan Andersson kom in, Hamrén hade tufft på slutet som förbundskapten, Zlatan kanske med, kanske inte med, men på något sätt så har han fått ihop det här. Han har fått ihop det på ett briljant sätt, skulle jag påstå. Det är ju mycket hans förtjänst givetvis, och det är bara att gratulera honom. Och sen har han då fått ihop ett gäng spelare som köper hans idé, va? Att så här ska vi spela, och det fordrar att vi springer så här mycket varje match, och de ställer upp på det, och de vet att gör de inte det så då vinner de heller inte. Och det är ju, ja, gruppen har blivit sammansvetsad och tack vare kvalet till VM, playoff mot Italien och så framgångar då hela tiden.
Så att det är Sveriges svårslagna idag. Mm. Men när man ser Sveriges lagar då med Marcus Berg där fram, Ola Toivonen, två värmlänningar också då, extra kul då, och kanske jämfört med superstjärnor i andra laget eller andra lag då, man vill inte gärna byta bort de här Berg och Toivonen, för det gör ju sitt jobb varje match. Absolut gör de det, och det är ju på det sättet att som du säger att Sverige har ingen Neymar eller Messi eller Ronaldo, Maradona. Då var ingen Zlatan heller längre. Men de gör ett satans jobb ändå, va? Och de har inte världens bästa fotbollsspelare, men när de jobbar tillsammans som ett lag så tror jag att de är världsmästare på det, va? Sen är jag bara hoppas att det räcker ända ut. Mm, du har gjort ett av världens tyngsta fotbollsjobb, framförallt som svensk också, när man har följt den engelska ligan. Jag har följt den sedan slutet av 60-talet och töver Englands landslag. Det är ju en speciella karaktärer där, och de tänker högflytande om sig själv. Jo, det är klart de gör, och vi svenskar, vi är ju uppfödda med Premier League, och även innan Premier League så var det ju tips extra, jag tror det heter. Klockan 3 eller 4 eller vad det var, varje lördag. Mm. Och det satt ju alla vi fotbollsidioter i Sverige och tittade på. Andra också, ja. Och det är så, engelsk fotboll är på något sätt vår fotboll också, va? Mm. Och gemene man kan ju det mesta om Premier League idag. Så därför är det ju en väldigt speciell match, va? Men då ska man komma ihåg att under min tid i England så spelade vi mot Sverige, tror jag, 4 gånger. Mm. Vi spelade 3 oavgjorda och förlorade en vänskapsmatch i Göteborg, om jag inte tar fel. Mm. Så att England har ingen bra facit mot Sverige. Definitivt. Nej. Inte. Nej. Gareth Southgate är ju förbundskapten. Du har väl haft honom som spelar i landslaget där i England någon gång. Men pressen trycker på honom då, som är nu, är det... Har engelsmännen insett att de kanske inte är favoriter nu, eller vad tänker du? Ja, det här gänget då som har åkt till Ryssland nu, de hade inte innan VM började samma press på sig som engelska landslaget har haft ända sedan 1966 då de vann. Mm. Och det har ju gjort livet lättare för alla, va? Och speciellt för spelarna som kan gå ut och spela lite mer avslappnat. Det är inte liv och död från första till sista matchen på samma sätt, va, som det alltid har varit i England. Och det har säkert Gareth varit med och skapa också, så det har han gjort väldigt, väldigt bra. Men vet du, nu är det ju då på det sättet att det är Sverige. Mm. Och om nu England förlorar mot Sverige så är det ett enormt misslyckande för engelsmännen. Jag kan läsa framför mig rubrikerna i The Sun och allt vad det heter. Du har ju känt det där, du har varit med och varit nära och missa stora mästerskap, och ibland har du backhamrat där i 11:e timmen en gång. Och... Ja, absolut. Det är små marginaler. Ja, det är på det sättet, och idag är det då allting frid och fröjd, och det finns ingen reporter där ute i Ryssland som letar fel, utan nu höjs alla till skyarna, va? Men tänk dig om de hade fått stryk mot Colombia, då vänder allting, va? Och då, tyvärr är stor del, hälften var engelsk media på det sättet. Då ska de leta syndabockar och alla fel som har gjorts. Och det är en stor skillnad, därför att om Sverige nu skulle förlora, vilket jag inte tror att de gör, men det kan ju hända, så är... Om jag känner atmosfären rätt, vi svenskar stolta och glada över det Sverige har gjort, va? Även om de då skulle åka ur i kvartsfinal. Men i England, det gäller inte när de möter Sverige, det tror jag inte. Du var ju i Italien då, när alla de bästa spelarna spelade i Italien, alla bästa tyskar, Argentina, det var Brasilien och allting. Nu är det ju många av de bästa som är i England istället, så de här spelarna som är i engelska laget idag, de har kanske inte de där absolut avgörande rollerna i sina klubblag, minus Kane då. Ja, det har du rätt i. Det är ju så många utlänningar i Premier League idag, så att även under min tid, jag kunde åka och titta på Arsenal ibland och där fanns inte en engelsk spelare med. Och det har ju blivit så i fotbollen att med bossbandomen och allt det här, att du får plocka in spelare.
Vad gör det för landslaget då, tror du? Ja, det är ju en stor debatt och alltid varit, va, även på min tid, att det är inte bra, va, man skulle sätta en gräns på utlänningar och så vidare. Men jag tror att de här utlänningarna som kommer, de är riktigt bra, va. De lär också unga engelska talanger. De lär av de här stora spelarna, absolut. Det var likadant i Italien, va. Men Italien gick och vann VM då och då ändå. Mm. Trots att i Lazio hade jag i princip halva argentinska landslaget ett tag. Inte halva, men en tredjedel av det. Mm. Och vi ser då på matchen här, Sverige-England. Då, mm. Vad tänker du när det gäller matchbild? Ja, när det gäller matchbilden. Sverige vill ju ha den matchbild de har visat hela VM. Och det antar jag det blir också, varför Sverige är suveräna på att få det dit de vill. Och så länge matchen är 0-0 så passar det Sverige perfekt. Och det innebär ju att de kommer inte ha bollen lika mycket som England. De kommer att pressa högt när de kan, de kommer att backa hem när de måste. Men de kommer att vara väldigt kompakta och även om England kommer att få in lite inlägg så är inte Sverige så det är väldigt bekymrad över det. Det viktiga för Sverige är att släppa inte till kontringar, va? Tappa inte bollen på egen tredjedel eller på mitt på plan, därför att England har idag speed där framme och kommer Rashford in då har de ännu mer speed. Mm. Så att det är vad jag förväntar mig, och det den som kommer att ställa till mest bekymmer för Sverige så tror jag att det är Harry Kane då. Han är ju duktig i boxen och alla fasta situationer är han ju en fara, va. Även om Sverige har fantastisk backlinje och de nickar bort det mesta, men Harry Kane, han är duktig. Hur kommer man att, tror du, med Lindelöf i mitten där och Granqvist, hur kommer man att hantera Kane? För ja, att det är klart att han hamnar i fokus. Jo, det är klart att han gör, och speciellt om spelet blir som Sverige vill ha det då, va? Massa inlägg och så vidare. Så det gör han ju, men Sverige är ju väldigt duktiga, dels är de fysiskt starka, bra huvudspelare, men de är ju väldigt duktiga att ha rätt positioner, va? De står rätt med fötterna när inläggen kommer och de har en känsla var det är min kompis här och som täcker ytor väldigt, väldigt bra. Så det blir inte lätt för Harry Kane, men om det är någon som ska hota Sverige så är det framförallt han. Mm. Om det går lite tid här nu då, för förmodligen då som vi förväntar oss då, så blir det lite mer boll för England här då. Om inte målen kommer för dem då, vart hamnar det då, tror du? Ja, för varje minut som tickar iväg eller varje kvart och så vidare så vinner Sverige mer och mer på det om det är 0-0. Och England förlorar mer och mer därför att de kommer att känna av trycket mer än vad England gör. England är väl, vad jag förstår, favoriter. Och att åka ur VM mot Brasilien är en sak, men att för en engelsman åka ur VM mot, de åkte ut EM mot Island, skulle de då nästa VM åka ut mot Sverige, så är inte det godkänt i England. Så att någon form av press har de på sig att göra ett mål. Mm, du har ju en fot i bägge lägen. Har du gått i korridorerna där i London hos Engelska fotbollsförbundet, och det är mycket press där också naturligtvis när det kommer såna här dagar. Jo, det är klart att det är, men på min kände du trycket från alla håll då när du... Nej, egentligen inte från spelare och inte från fotbollsfolket och inte från förbundet. De var aldrig... Men då var ju du redan rutinerad då, kan man säga. Ja, i och för sig, va, men pressen kommer alltså från pressen, så att säga, från media. Det där, och de skapar ju då opinion, och även om det inte är gemene mans opinion i England så blir det det tack vare att media pushar på väldigt, väldigt hårt. Mm. Du tror Sverige vinner? Ja, det tror jag. Men vilka, det kommer inte att bli lätt. Vilka vinner vi igen då? Ja. Du sa Brasilien om de får ihop det. Ja. Om inte Brasilien vinner VM så är det väl det enda lag som är kvar som inte är nöjda. Även om de alltså förlorar finalen så är de missbelåtna.
jag misstänker England, Sverige, Kroatien, Ryssland, Frankrike skulle vara nöjda att spela final. Mm. Men inte Brasilien. De måste vinna det. Och, ja, de bör vinna det också. De har de bästa spelarna. Stort tack för att du tog dig tid. Tack. Tack, tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september. LG Trim, motorrenoveringar. OKQ8, Voxnäsmacken. Tanka Go Easy för en riktigt skön sommar.